1135 i eran bok då. Är talet ett primtal eller ett sammansatt tal? Vi tittar på talet 9. 9. Men jag kan hitta den här. Jag kan faktorisera 9 med 9 gånger multiplicera med 1. Men jag kan även faktorisera med 3 multiplicera med 3. Så om jag hittar en till, alltså jag kan dividera 9 med 9 och 1 och 3. Det finns mer än 2 stycken jag kan dividera. Det är det sammansatta. Vi tittar på B. 11. Kan jag hitta mer än den här? Nej, det är det primtal. C. 21. Så har jag 21 multiplicerat med 1. Sen 7 multiplicerat med 3. Jag kunde hitta mer. Så det måste vara sammansatta. D. 23. Kan jag hitta mer än 23 multiplicerar med 1? Nej, det är det här primtalet.